Hallå! Världens konstigaste frisyr säger hej och glad tisdag! Idag är det fredag för mig. Och jag tänkte att ni skulle få en liten typ som en sån här helgvlogg-update, vad jag har hittat på i helgen. Och vi kan börja hela den här vloggen med att visa hur fint jag har organiserat mitt sminkbord. Let's start. Okej, så här ser det ut. Spegel. Här är alla mina ögonbrynspaletter. Va? Så ögonbryn, ögonskugga. Och det här är contour kit. Men resten är ögonskuggor. Hur glad blir man inte av det här? Contouring, puder, rouge, I don't know. De är sköna att klappa på. Ögonskugga. Och här är också lite så här foundation. Borstar. Och här är allt man använder till ögonbryn. And now, let me show you. Alltså, förutom att de här typ alltid välter när jag öppnar. Men alltså, look at this! Det känns så skönt att ha organiserat upp det här nu. Det var typ det. Och sen vill jag även visa er en så jävla häftig grej. Det är, alltså, jag kan inte fatta att det är sant. But it is. So, let me show you. Oh my vlog! Det är alltså Johannes och Manfred. Johannes och Manfred har gjort den här tidningen. And look at this. Jag är på framsidan. Tillsammans med en massa andra fantastiska YouTubers. Men jag är på framsidan av en tidning. That's like... Ah! Och inte nog med det. Jag är med på ett helt uppslag i tidningen. Oh my god. Och rubriken. Jag bryr mig inte om vad andra tycker. Jag är ett nötskal. Alltså det är så häftigt att... Grejen är att den här intervjun gjorde jag och Manfred när jag hade min första vloggvecka när jag var i Sunne. Så det är jättelänge sedan vi gjorde det här. Så det är så himla häftigt att se det här äntligen i tryck. I så fysiskt i handen och se i tidningen. Det är helt crazy. Och sidan efter det så har man chans att vinna en fika dejt med mig och Felicia. Så... Go check that out. Alltså jag kan inte fatta att det är sant. Det är, alltså this is like a dream come true. Och det är liksom en tidning skapad av YouTubers. Om YouTubers. Förstår ni hur långt YouTube har kommit? Och det är så häftigt att få vara en del av det här. Det är helt galet. Idag kommer Jocke hit igen. Och vi ska åka till United Screens och gå på deras partner-event. Och innan någon av er skiter i brallan. Vi har inte bytt partner-nätverk. Från Splay, utan vi bara blev bjudna att få vara med på deras event ikväll. Och då sa vi, ja varför inte? Det är alltid kul att vara med och mingla med samma människor som håller på med det man själv håller på med. Så det är vad vi ska göra ikväll. Och imorgon är det Valborg, så vi får se vad som händer. Jocke kommer nog stanna hela helgen, så att vi får se vad vi hittar på. Men I think it's gonna be fine. Så ni får följa med i vanlig ordning och så ser vi vad som händer. Nu har jag fått på mig lite kläder. Och jag tänkte bara visa er en så jävla smart grej som jag har köpt. Jag får med att jag köpte den på Lindex eller någonting för jättelänge sedan. Det här är en dubbelhäftande tejp. Om ni har samma problem som jag har, typ att när man har på sig sån här tröja att BH:n vill sticka fram här. Då finns det dubbelhäftande tejp som jag visade. Så man tejpar fast på typ, ja men BH-bandet. Som tejpar fast i tröjan. Så att alltså, de är fast tejpade i varandra. Så att de inte ska glida ifrån. Alltså hur smart är inte det? Så jag har gjort det så att man slipper att BH:n sticker fram på sidorna. Så smart. Okej, så vitt ni vet så har jag varit hemma hela tiden. Men jag har varit nere och hämtat Jocke. Jag är här. Här är han. Hej! Åh, jag håller på att ta med skorna. Okej. Okay. Don't die in my hallway, please. Och jag har varit på posten. Och hämtat ett paket som jag längtat efter. Det var typ 2 dagar sedan jag beställde det, men... Åh, jag har längtat. Oh my god! Ah! Kolla. Oh. Det är helt inplastat. Hur får jag ut det? Åh, oh, det är jag måste öppna. Öppna. Kolla. Åh gud. Kommer grannarna undra vad fan du håller på med? Åh, vänta. Det är jag. Oh my god. This is a dream come true. Came come. Okej, så jag har beställt Naked 3 Urban Decay Palette.
och en Urban Decay ögonskugga primer. Och det finns ingenting illa att säga om den här på alla reviews jag hittat. Alltså folk, de säger typ att de blir sexuellt upphetsade av den här primern. Nice, jag, bara, jag måste testa. Ja, oh, okej, de får. Och sen ett gäng av mina favoritlösögonfransar. Man kan aldrig få för mycket lösögonfransar. Nej. Nu väntar jag bara på två till paket. Och det här är fucking inte sponsrat. Jag har betalat så jävla mycket pengar för det här. Men om ni vill sponsra mig, ni ska kolla på det här. Saras postboxadress finns nere i beskrivningen. Vi håller på att ge pizza. Och det ser exakt ut som vår Eurovision pizza. Och det var exakt det Jocke sa i sin vlogg nyss. Samma vloggare. Vi har exakt samma vlogg fast på varsin kanal. Typ. Så det, ni, behöver inte, alltså, ni behöver inte kolla min vloggvecka som är om ett par veckor. För att det är typ exakt samma vloggare. Fast om ni vill får ni väldigt gärna göra det. För att det är från mitt perspektiv. Jockes kanal finns i beskrivningen. Likaså alla frågorna. Fast jag lovade Jocke det när jag började med YouTube. Han bara, när du går om mig så lovar jag mig en shoutout. Jag bara, jag lovar. Och nu har hon gått om mig så... Thank you. Thank you. Nu är vår pizza inne i ugnen. Woo! Are you snoring? Yes, I am. I'm a bit frisky, you know. Hello. Har du en vlogg i veckan igen? Eller bara vloggar för det är roligt. Det här är bara vanlig. Oh, damn. Okej, så We're going. Oh, vi matchar lite i vår färgskala. Och jacka. Det skulle vara lite... Det skulle kunna vara ett band. Jag ska klippa in en bild på Robert Wells bredvid dig. Det är så lik. Det är en liten vloggkamera. Så man kan se sig själv. Han var mer impad av min kamera än Jockes kamera. Får du få den av mig? Skål! Join the mystery box, you mean? Oh, well, I guess I'd love to, baby. Enter the mystery box. Vill du med dusch nu, eller vad händer? Oh! Men gud, det var ett stativ där. Well, here we are. What is it? We're in the mystery box. Oh my god. Vad är det här? Det är en GoPro som står här. Hej, hej. Va? Ja. Men gud, vi blir filmade. Det står play me. Nu, ja. Recording. It's recording. Yes. That means we have to put it off when we leave. Yes. Someone before. Was forgot to put it off. Turn it off. I don't know why I said put it off. Ja, men det här är inte. Ja, det är lite fischar. Ja. Varför är jag med i varje vlogg? Jag vet inte det. Det är inte så att du söker åt dem. Oj, en kamera! Jag råkar bara vara här med Sara. Så övertygad fischar jag ut. Ja, men om jag kommer hit är det ju det. Nu måste jag se. Man vill ju arbeta med kameran. Vi är ihop. Skriv kommentar. Alltså, det är många som har dem där. De är så himla... Hello. I morse när jag vaknade så kände jag ska ha full on makeup idag. Så jag har så här live uppdaterat på Snapchat. Sara Songbird heter jag där om ni inte följer min Snapstory. Okej, okay, so. This is how I look tonight. Sött. Jag är bakis. Jocke är bakis. Alltså, det börjar bli bättre nu. Mm. Men jävlar vad jag har mått dåligt idag. Men vi ska i alla fall ut och fira lite Varborg. Varborg? Varborg. Va? Va? Valborg. Och jag kommer nog inte filma så mycket ikväll, men ni kan ju få se en snutt av hur kvällen ser ut. Hello from the other side. Alltså det är så fin utsikt här. Hello. Man ser verkligen ut som ett ägg i den här kameran. Du ser alltid ut som ett ägg. Hej. Vänta, jag tuggar. Men det är wine angle. Jag bara. Så såg det ut. Kul. Vloggar du då? Det är en helgvlogg. Just det. Det är söndag, jag är nyduschad, Jocke är nyvaken. Klockan är 2:50. Ja, fast jag har varit vaken i morse. Jag somnade liksom om. Jag tog en liten powernap på ett tag. Så jag var vaknad innan Sara. Jag är i alla fall på att laga mat till mig, mamma och Jocke. Och vi ska äta fiskpanetter med kokt potatis. Så jag tänkte jag vänta. Åh! Oh!
Precis, jag ska precis säga. Bara vänta på att ugnen ska bli varm. Och nu vart den varm. Så nu ska jag stoppa in fiskpanetterna. Gott. Och min nagel har precis gått av. Hatar när det händer. Alltså jag får så chubby fingrar. När nageln har gått av. Ja. Jaha, du sitter vi i bilen. Var ska vi, Sara? Vi ska till Bålsta. Varför ska vi till Bålsta? Vad vi ska göra eller ja, varför? Ja, varför åker vi till Bålsta? Vi åker till Bålsta för att tydligen så har SJ bestämt att Jocke ska behöva ta en ersättningsbuss från centralen till Bålsta för att sen hoppa på ett tåg. Och då tänkte jag, fuck no, vi åker på roadtrip. Och jag bara, nice, slapp jag sitta själv på en buss i en timme. Ja, nej, så att vi sitter i en bil och vi ska väl antagligen hämta upp Simon, tror jag, men vi får inte tag på honom riktigt. Men han svarar inte när vi ringer. Vi är på väg någonstans och hämtar honom på hemlig ort. Ja, nej, men så blev det. Så att Bålsta nästa, Bålsta. Visa min nya frisyr. Ja, Sara har så. Det är lite lockigt så här. Det tyckte hon var fint. Kommentera. Så där, nu har vi hämt upp han. Kolla. Hej Simon. Simon. Välkommen. Road trip, road trip, road trip. Pigg chaufför. Hej. Hallå. Jocke, kan du berätta vart vi är? Vi sitter på McDonald's i Enköping. För att Sara bestämt sig för att köra hela vägen hem till Västerås. Jag blev lite fundersam när vi satt där. Jag bara, alltså, vi borde ha svängt av för länge sedan när vi skulle till Bålsta. Så jag bara, Jag bara, kanske. Ja, och sen blev det så nu är vi på väg till Västerås. Fast nu tog vi en liten matpaus här. Alltså jag är besatt av pommes. Är det någonting jag aldrig kommer tröttna på? Du har chips och pommes. Det är något med friterad potatis. Oh, hello everybody. Vad är det för något? Jag vet inte. Strawberry och lemon. Oj, vad god den ser ut. Fan vad mycket lök det var på. Okej. You never know until you try. Det var inte okej. Någon glass smakar den va? Mm. Det är lite gött som ketchup. Den här var god. Mm. Det är som en semmelbulle. Det smakar grillat kött. Mm-hmm. Det här är den här djurskogburgaren. Jag läste mycket gott om den så jag tänkte att det kan vara värt att prova. Men inte om den är vegetarian för den smakar bara kött. Mm. Nu är vi på väg hem! Hello, hello everybody! Fan vad check. Hello, hello everybody! Jag vill sätta på typ Lejonkungen. Can you feel the love tonight? How it's laid to rest. Wheela sönder. Fattar ni att den där människan åkte ut ur X-Factor? För det fanns folk som sjöng bättre än honom. Oj, han kör inte av vägen. Jag höll på att köra av vägen. Hello. Nu är jag tillbaka hemma i min säng efter att ha varit i Västerås och lämnat Jocke och tagit mig hem igen med Simon. Jag tänkte avsluta vloggen här och bara informera om att nästa video kommer upp på torsdag. Och för er som har missat så är ju mitt nya uppladdningsschema tisdag, torsdag och så varannan söndag då med mina kuckalangs. Så tack så jättemycket för alldeles fin respons som jag fick på min vloggvecka. Det är så himla kul att ni uppskattar det. Så pass mycket som ni gör. Men det var allt för den här helgvloggen på en tisdag. Hoppas att ni tyckte om den. Om ni gjorde det, glöm inte bort att ge den här videon en tumme upp. Och så ses ni igen på torsdag. Hejdå!